Hej och välkomna. Vi är på Hörselskadades Riksförbund. Riksförbund, ja. Och vi leker med webcaptioner. Och det är det som ger oss den här fina textningen som ni ser under här. Den är alltså baserad på Googles öppna API speech to text. Och den är alltså, så det är en robot som textar det här just nu, robot. Och den ser inte när jag gör så där heller. Och så den live textar, så just nu när jag pratar så lyssnar kameramicken där och så skickar den över den till Google server någonstans i USA och sen kommer den tillbaka och så går den ner i vår bildmixer som vi står och gör det här samtidigt. Och ja, vi kan bara lägga ut här den, om vi gör en cut så ser ni webcaptioner och adressen är webcaptioner.com. Och det som är fräckt med det här, det är ju egentligen inte att göra det som är fräckt med det här. Fräckt. Tack. Det är ju egentligen inte att göra det här vi gör just nu och att kunna texta livesändningar eller texta video överhuvudtaget. Utan det fräcka är ju att du som tittar på det här kan texta vad du vill. Alltså, du tar upp ett browserfönster, du klickar på den här, du väljer svenska om inte ditt system redan är på svenska. Och så klickar du på start captioning. Captioning. Det var inte det jag sa. Jag sa web captioner. Som sagt, den är automatiserad och den här lär sig hela tiden. Så ju mer vi använder den, desto smartare kommer den att bli och desto mer kommer den att känna igen. Men just nu ska man väl säga att den är någonstans 80-90% okej. Som ni ser så den försöker ju verkligen, och det roliga är att den rättar sig. Så att även om den skriver ut någonting så ibland funderar den lite extra och då hoppar den tillbaka sen i efterhand. Så som sagt, nu blev jag lite förvirrad här. Blev du det? Ja, men jag är så entusiastisk, det här är ju så roligt, det är ju så himla fint. Himla fint. Så. Du får inte sladdra så mycket. Nej, jag måste vara tydlig, väl artikulerad. Den satt artikulerat. Men det roliga är ju att kunna texta vad som helst. Alltså, om du så lyssnar på den här podden eller du hittar någonting på YouTube som inte är textat, då kan du liksom bara lägga ett fönster under och så får den fixa det där av sig själv. Alltså, det är ju inte perfekt, men det är fortfarande good enough. Vi kan ju visa, nu ska vi se här, screen capture. Jag tänkte, om du pratar lite grann så ska jag lägga till en. Vi kan ju säga då att istället för att vi ska vänta på att SVT ska börja texta ordentligt, så kan man använda det här, eller så kan man som användare köra det här som ett alternativ om man vill ha textning till någonting. Vad har vi pratat om mer? Jo, att det finns tyvärr inte i mobilen än, men det kommer nog. Och att det kommer förbättringar och den lär sig ju med tiden. Så att så länge inte Google går i konkurs så kommer det nog att fortsätta finnas. Ja. Men det är ju lite roligt det. Han som hittat på den här, han jobbar i en amerikansk kyrka och hade hörselskadad i församlingen. Ja. Och, så han såg sig i den ursprungliga tillämpningen av den här tjänsten, så var det ju att de kunde sitta i, vad heter det, de här bänkarna när man sitter i kyrkan. Herregud. Ja, man kan sitta i bänken i kyrkan med laptopen i knät och få en egen live-textning till predikan. I USA är ju allting större än här. Så han jobbar ju i kyrkan med just livesändningar, alltså kyrkotv. Så han postade den här grejen han hade gjort som han och ska vara väldigt stolt över. I en liten grupp för vi som jobbar i kyrkan med grafik. Med 23 000 medlemmar. Och gick ju som en löpeld. Och det tog sig också över pölen hit till Europa. Ja. Men jag vill visa, eftersom jag är en tekniknörd, så vill jag visa också hur skrivbordet ser ut. Så här ser just nu min desktop ut då. Vi kan ju lägga upp en preview här på oss själva. Så ni ser oss. nej, men, och det är ju egentligen så här jag ser också framför mig att man skulle kunna använda
webcaptionen för sig själv. Att man lägger upp ett litet fönster under. Om man sitter, ja men det kan ju vara från SVT Play till Netflix till vilken obskyr podcast, vodcast man sitter och vill lyssna på. Mm. Så this works. Så vi kan väl hoppa tillbaka. Det här blir ju lite väl mycket meta, men jag gillar meta. Det kommer med naturen när man är producent. Man bara, behind the scenes. Man får titta, jag finns. jag är också en människa. Inte bara en tekniker. Bann till inte bara en tekniker. Google, you're drunk. Det tog den. Men alltså, den verkar klara av att ifall man har svenska inställt så klarar den av att förstå när det är engelska. Men har man engelska inställt så klarar den inte av när det är svenska. Mm. Och du pratar uppenbarligen mycket tydligare än vad jag gör. Alltså en grej jag tror, som jag har reagerat på, den är mer, alltså den gillar diskanter. Alltså den tycker bas är jobbiga. Det var ju som när din kollega var inne här också, att den kände igen mig mycket bättre än honom. Och han har mycket basigare röst än vad jag har. Så att man ska ha en röst så som jag har en röst. Och tala så här tydligt. Som en sann norrlänning. Som en sammanhållande. Som en sann norrlänning. Ja, där. Se. Som sagt, 80-90% okej. Men det är fortfarande bättre än noll. Ja, så man ska kunna säga att just nu funkar den som ett stöd för någon som har en hörselnedsättning. Men det är inte en perfekt tjänst för någon som är döv. Nej. Tyvärr. Och ordet döv verkar han ha lite svårt för. Döv. Det... Nej. Jo. Nej. Döv. Dödat med YouTube. Döv. D-Ö-V. D-Ö-V. Döv. Okej, om det är någon gång någon som tittar på den här filmen. Alltså det vi försöker säga är... Det andra ordet för hörselskada, eller mer definitiva, den totala hörselnedsättningen. Ja. Eller dö. Så. Elände så. Nu blev det inget bra alls. Nej, det är lite... Hur säger man humor på teckenspråk? Oj. Skoj. Eller så, nej. Rolig är ju liksom trevlig, rolig är ju så. Men jag vet inte, galen. Google, you're drunk. Go home. Det klarar jag. Tack för att ni tittade.